Herr talman! Vi lever i en orolig och dramatisk tid. Vi får gå tillbaka till 40-talet för att hitta ett lika stort säkerhetshot mot vårt land och våra medborgare. Vi får gå tillbaka till 50-talet för att hitta en motsvarande ökning av matpriserna till 90-talet för att hitta en lika tuff ekonomisk utmaning. Byggandet tvärbromsar, arbetslösheten ökar gängvåldet eskalerar. I denna tid är vi samlade i den här kammaren för att debattera Sverigedemokraterna och regeringspartiernas förslag till statsbudget för nästa år. Tyvärr, herr talman, är det en budget som inte återspeglar det allvar som situationen kräver. Det är en budget som gör Sverige fattigare. Det är en budget som fortsätter att underfinansiera välfärden, bromsar byggandet av välståndslandet Sverige och som inte tar itu med de stora samhällsproblemen. Jag menar att det är svagt Det är otillräckligt. När vårt land står inför svåra utmaningar krävs ett starkt ledarskap. Vårt land kan mycket bättre än så här. Herr talman! Den ekonomiska krisen fortsätter att plåga Sverige och Europa. Hushållen har fått äta av sina besparingar för att klara räkningarna. Men räntekostnaderna fortsätter att öka. Hyran fortsätter gå upp. Matpriserna tynger kassen. Tio års reallöneökningar har urholkats av inflationen. Nu har inflationen äntligen börjat vika nedåt, men lågkonjunkturen ser ut att driva upp arbetslösheten och investeringarna dämpas. Låt oss summera regeringens ekonomiska resultat så här långt. Prisökningarna i Sverige har varit större än i andra jämförbara länder, nästan dubbelt så stora som Danmark. Svensk tillväxt ser ut att bli bland de sämsta i hela EU. Sverige blir fattigare. Vanliga familjer med vanliga inkomster får svårare att klara räkningarna. SD-regeringen eh, SD har inflationsskyddat höginkomsttagarna samtidigt som vanligt folk går på knäna. Det är tufft för de ensamstående föräldrarna men särskilt tufft för barnen. För de allra flesta människor i vårt land är det här en helt vanlig onsdag. Vardagen rullar på bortom storpolitik, inflationschock och räntebanor. Men den ekonomiska krisen får effekter i vardagen, inte bara för att det blir svårare att betala räkningarna. Nedskärningar och besparingar i skola och fritids får effekter på vardagen, på vårdcentralen och äldreomsorgen. rakt in i vanliga människors livspussel. Undersköterskan oroar sig över hur de ska hinna när kollegorna på passet blir färre och patienterna blir fler. Läraren har ont i magen. För att Unga killar som behöver lite extra stöd för att klara matteuppgifterna inte längre har en elevassistent som kan stötta i klassrummet. Nu har regeringen Kristersson-Åkesson styrt Sverige i snart ett år, och nu lägger man en budget på riksdagens bord som visserligen innehåller tillskott till kommuner och regioner men som långt ifrån är tillräckligt för att klara välfärdsuttagandet. Den sjukvårdskris som den här regeringens passivitet har skapat kommer att leda till färre vårdplatser i vissa fall att hela avdelningar och sjukhus kan behöva läggas ner. Så bygger man inte Sverige starkare. Långt efter det att Elisabeth Svantesson har avgått som finansminister riskerar vi att få leva med konsekvenserna av den nedskärningspolitik som den här regeringen bedriver. Vi socialdemokrater har visat att det är möjligt att prioritera annorlunda. Om Socialdemokraterna hade fått bestämma hade kommunsektorn fått dubbelt så stora statsbidrag redan i år. Det hade skapat en helt annan situation i skolan och sjukvården. Nu säger vi att det behövs en helt ny princip, ett systemskifte, för hur vi finansierar vår välfärd. Det måste vara slut med att kalla nedskärningar för satsningar. Välfärden behöver en bottenplatta som tryggar basfinansieringen när, när kostnaderna ökar. Det kommer inte räcka för att öka kvaliteten för att bygga välfärdssamhället starkare, men det kommer att stoppa de nedskärningar som sker i skymundan samtidigt som politiker slår sig för bröstet för nya satsningar. Herr talman! Jag hör, jag hör regeringar tala, regeringen tala om strukturreformer om nya verktyg för att långsiktigt stärka vår konkurrenskraft och vår tillväxt. Tror vi verkligen att tillväxten blir högre eller lägre om färre elever klarar grundskolan med godkända betyg? Tror vi att konkurrenskraften ökar eller minskar om fler måste gå ner i arbetstid för att ta hand om sina föräldrar för att kvaliteten i äldreomsorgen sviktar? Och tror vi på allvar att Sverige blir rikare när färre vuxna kan skapa trygghet och ordning på skolgårdarna och i bostadsområdena? Den här regeringen har en plan, säger Elisabeth Svantesson. Samma regering som misslyckades med elstödet, misslyckades med att stötta barnfamiljerna ekonomiskt under förra året som tyvärr har misslyckats med säkerhetsläget i, i vårt land vill nu få oss att tro att de har en strategi för att ta oss ur lågkonjunkturen. Samma regering som inte ens orkar göra, allt, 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 göra det, allt, det mest nödvändiga för att få ner matpriserna, betala tillbaka elbolagens övervinster till svenska hushåll stötta sjukvården och skolan under kostnadskrisen försöker nu inbilla oss att de kommer att lösa tillväxten och produktiviteten på sikt. Tillåt mig tvivla, herr talman. Nu står Sverige och världen inför ett vägskäl. Tusentals trygga jobb håller på att växa fram i tillväxtsektorer. Länder över hela världen tävlar om vem som blir först med att i stor skala producera morgondagens batterier, bilar fossilfritt stål. Den som ligger först kan räkna hem högre tillväxt välbetalda jobb. helt enkelt en tryggare framtid. Sverige ligger redan långt framme. Det är på oss hela världen på när, vi ska ställa, när de ska ställa om sina industrier och börja producera framtidens produkter. Men vi har inte råd att halka efter. Under det förra århundradet klarade vi i Sverige att stötta framväxten av en världsledande industri som levererar bilar, järnmalm, stål och kullager till hela världen samtidigt som vi byggde folkhemmet, världens mest rättvisa och moderna välfärdssamhälle. Vi kan göra det igen. När jag var näringsminister påbörjade den socialdemokratiska regeringen nyindustrialiseringen av Sverige. Det hånades en del då. Nu ser vi hur batterifabriker och fossilfria stålfabriker växer fram i norra Sverige, i Mälardalen i Västsverige. Nu måste Sverige växla upp, inte växla ner, öka takten inte bromsa in. Men det krävs en målmedveten politik för tillväxt och en politik som förbår att bygga ett helt samhälle. fler elektriker maskintekniker. CNC-operatörer förutsätter fler utbildningsplatser, fler förskolor i närheten av deras arbetsplatser, en bostadspolitik som möjliggör fler bostäder där jobben växer fram energipolitik som kan försörja de nya fabrikerna med energi från alla fossilfria kraftslag. Men istället för att styra mot en trygg framtid så kastar den här regeringen ut Sverige på okända vatten. Man skänker bort svenska jobb, man sätter kommunerna på svältkur och låter bostadsmarknaden rasa samman. Och gör energipolitiken till föremål för politiskt spel. Högerregeringens tillväxtpolitik är helt dominerad av Sverigedemokraternas ideologiska skygglappar. Sverigedemokraterna tycker att tusentals nya industrijobb som mekaniker, elmontörer och elektriker är fel sorts jobb. De tycker att vi har för många, inte för få, vindkraftverk som pressar elpriserna för både hushåll och industri. De vill att Sverige... Tacka nej till miljardinvesteringar som kan innebära nystart och välstånd för stora delar av vårt land! Det här gör Sverige fattigare, herr talman. Jobben och skatteintäkterna kommer då hamna någon annanstans. Industrierna och tillväxten kommer att lyfta andra länder. Det är dåligt för Sverige, och det är dåligt för svensk ekonomi. Her herr talman. Flera bostadsområden har upplevt en sommar som inte liknar någon annan. Våldet har eskalerat bortom alla gränser. Barn, mördar, barn mördas. Hemtjänstpersonal familjemedlemmar blir måltavlor. Vi måste klara av att pressa tillbaka gängen, knäcka deras organisationer burra bura in fler gäng, gängmedlemmar. Annars riskerar Sverige att gå i helt fel riktning. Det krävs en målmedveten kamp för hela rättskedjan. Vi ska riva sekretesskedjor, ge polisen de resurser och verktyg som krävs bygga fler häktesplatser och fängelser. Men, herr talman, det kommer inte att räcka. Det är den krassa verkligheten. Vi behöver lägga samhällets fulla kraft också på att stoppa nyrekryteringen till gängen. Vi kan lära av Danmark. Vi måste punktmarkera varje ung kille som är på väg in i kriminalitet. Vi måste bryta den här förödande segregationen, som sliter isär vårt samhälle och skapar sämre livskanser för så många i vårt land. Fler människor, fler föräldrar måste gå till jobbet så de kan försörja sig se till att de kan ta föräldraansvaret, och samhället aldrig kan ersätta. Men det kostar, och då är det plågsamt att se att SD-regeringen skär ner på just de insatser socialtjänst och andra insatser i de kommuner som är mest hårt belastade av gängkriminaliteten. De kommer få ännu svårare att klara sitt uppdrag att bekämpa nyrekryteringen om nedskärningarna går igenom. Och För varje krona den här regeringen lägger på att stoppa nyrekryteringen i gängen lägger de åtta på att ta bort plastpåseskatten. Det är inte rimligt, herr talman. Det gör Sverige både fattigare och farligare. Tack.